Vi känner till att det finns en häktning i det här berget och vi närmar oss då från toppen för att hitta en bra plats för att klättra ner till bohyllan. Men nu gäller det att komma ner och det är en klättring ner. För klättringen anlitar vi en duktig bergsklättrare. Han ska ta hand om ungarna när han kommer ner på hyllan. Så han samlar in ungarna och stoppar dem då i påsar som han är sen tur stoppar i en väska. Och den väskan hissar vi upp till Kent och mig då som handhar ringmärkningen. Ja, i det här fallet är ungarna cirka 17 dagar gamla. Redan innan sätter vi på ringar då. Vi sätter på vänster tass. Sitter ringmärkningscentralens ring och på höger tasch sitter en ring då som indikerar vilket år det är och också en som är en unik kod också för ungen då och just det här året. Och det gör att man i framtiden när man ser en pilgrimsfalk med just den här kombinationen av ringar i luften så kan man bestämma att det var just på den här lokalen när man var ringmärkt. Sedan när vi är klara med det stoppar vi ner ungarna i påsar på nytt och jag bär ner väskan till branten och hissar ner till bergsklättraren som sitter kvar nere vid bohyllan, tar emot väskan, öppnar väskan och en påse i sänder och täcker över så att ungarna nu stannar kvar på bohyllan. Hela tiden vi håller på med den här operationen så är föräldrafåglarna uppe i luften. Ja, en fågel sitter tvärs över viken och ropar lite irriterat medan den andra fågeln flyger i området ovanför oss och ropar irriterat. Du hissar ner dem innan du går ner själv. Pilgrimsfalken drabbades ju väldigt allvarligt av jordbruksgifter speciellt då. Om man berättar så försvann pilgrimsfalken här på 50-talet ifrån hela kommunen. Men sen 2014 har den kommit tillbaks. Att man ringmärker pilgrimsfalk, det är ju ett led att se hur den lever, vilka livsbetingelser den har, alltså hur arten kan fortplanta sig och vart den tar vägen efter den har fötts då som en unge på en hylla. Vi kan då genom ringmärkningen ha koll på varje individ var den tar vägen. Jag sitter ju en i tallen, inte om den är kvar. Tolvtallen rakt över. Ja, var ju här någon vän då. Ja, han sitter fortfarande kvar. Inte så het som sista stället. Försöker se om man här, det var väl honan som var här.